Du lyssnar på Spelsnack, avsnitt 269, och idag är vi jag och Oliver igen. Hallå, hallå. Jag heter Johan, för det brukar jag säga, men det sa inte nu. Men nej, ska vara lite alla vet vem du är. Det är ingen som inte vet vem du är. Man hör resterna av orsaken till att det blev ett sent avsnitt förra veckan. Hur går det med dig? Ja, ni får ursäkta mig den här veckan. Jag mår bättre idag. Lite. Jag har inte lika ont i halsen längre, men jag låter fortfarande som 7 svåra år. Så att jag blöder näsblod hela tiden, och jag vet inte varför, men liksom det bara forsar. Så jag sitter här med en massa papper redo, och jag är väldigt hostig, men jag ska försöka att hålla mig presentabel och funktionerlig. Det är ju tyvärr de där jobbiga temperaturomställningstiden nu som gör att man väldigt ofta blir och sjuk. Ja, jag vet inte. Alltså, det kan ha hänt vad som helst. Jag var på bio några dagar innan. Såg Pet Sematary. Det är filmens fel. Ja, precis. Jag menar, jag har gosat med min brorson när han har varit krasslig, så det kan vara där, jag vet inte. Men det, jag bara hoppas att jag blir frisk tills fredag, för då åker jag till London. Nej, torsdag. Det hoppas vi på tillsammans. Ja. Men nu är vi här i alla fall. Så att, ja. Jimmy gjorde ju en grym insats när han körde sig. Det var så roligt när jag satt och fixade och förberedde avsnittet för publicering, så gick jag ju igenom avsnittet och fixade tidslinjen. Jag bara, när tar antalet spel slut? Ja. Så det blev ganska realist där med bara antalet spel. Ja, men det är klart. Jag har varit borta ett tag nu. Så att, jag menar, Jimmy, jag känner ingen som spelar så många spel som Jimmy. Nej. Jag tror att han och jag ligger ganska nära varandra när det kommer till speltid. Mm. Men liksom, jag har typ lagt 100 timmar på Devil May Cry 4 eller 5. Ja. Och det får han liksom in typ 6 olika spel på under den tiden. Så. Jag brukar fasta för de här spelen. Spel som jag lagt ner mycket timmar på är väl typ Space Engineers, Minecraft, Farming Simulator. Ja, men sådana så här time sinks. Ja, jo, men det, jag vet inte, det blir så, det blir så meditativt, så man bara liksom kopplar bort allting. För mig. På samma sätt som det säkert blir så för dig med andra spel som du fokuserar på. Jo, men jag jagar de här jävla rackans S-rankerna i Devil May Cry. Ja. Liksom att, och det bästa sättet att göra det på de svåraste graderna är bara liksom att försöka klara allting utan att beträffa den enda gång, och det är lättare sagt än gjort. Men det går framåt. Jag är på uppdrag 14, tror jag. 14 eller 15 på Hell in Hell. Så att det går framåt. Jag vill typ säga allmänt, man ska prata lite på vad vi spelar. Jag fortsätter spela Space Ace. Nu hoppas jag fel. Satisfactory har jag spelat mer. Vi är väl uppe i typ snart 40 timmar. Men sen har jag startat igång PS3 som inte har varit igång på bra tag. Och ja, den gången den ibland jag med. Det är... för jag vill spela klart Ni no Kuni. Så det har jag spelat. Och jag tänkte, men det var ju inte så länge sedan som jag började ta upp det igen liksom, så på kolla på Sparfilen 2017. Jävlar, ja. Det var väl ett par månader sedan. Tiden går fort, alltså. Det är sinnessjukt. Så det är väl ett så här projekt som jag ska ta tag i. Bara för att jag vill fråga dig nu. För att jag såg att de hade släppt Prey på Game Pass på Xbox. Jag måste ju spela klart det. Jag får mycket spel. Så jag hoppar in i det lite grann. För att jag har spelat klart det på PS4, så jag drog igång lite på Xbox. Ja. Och då kom jag på att, men fan, Johan... Rätt, jag dök bort. Jag tar det först.
Om inte det är typ ett av de mest underskattade spelare i den här generationen. Det är så jävla bra gjort. Alltså. Ja, nej, men det tog ett tag för mig att komma in i det spelet i Prey. Men när jag väl kom in i det så var jag fast. Det var bara det jag glömde bort. Men jag kan glömma bort vilket spel som helst. Så det är ingen reflektion över någon form av kvalitet eller sånt där. Nej, uppenbarligen du som inte har tagit igenom vår Bioshock alldeles nyligen. Bara... Ursäkta. Alltså, ja. Men annat aktuellt just nu är väl Star Wars Celebration. Det finns ju ingenting som har varit så hett inom nördkulturen den gångna veckan som Star Wars Celebration. Jag tycker inte det är inte lika flåsigt och så som det varit i alla fall ett par år tidigare. Så det känns inte... Det tar inte lika mycket plats i år, känner jag. Men jag vet inte, jag kanske inte gräver lika mycket på sociala medier som jag gjort tidigare. Jag vet inte, jag är en av dem som faktiskt gillade The Last Jedi. Och även om det givetvis finns grejer med den filmen som jag gärna hade ändrat, sett till pacing och liksom sådana grejer. Jag tycker också att finns storyline i den filmen inte är något vidare egentligen. Och hela den här kasinoplaneten är ganska trist och man kan göra massa grejer för att göra det mer spännande. Men när det kommer till de liksom stora besluten som togs med manuset i filmen, liksom att låta Kylo Ren få en större roll genom att liksom göra sig av med Snoke. Alla som lyssnar på detta och bryr sig om Star Wars har väl sett The Last Jedi, hoppas jag. Ja. Eller nu, pausa och kolla liksom på den någonting. jag glömde att sätta spoiler. Den är tillgänglig. Alla har sett The Last Jedi. Jag hade problem med filmen. Men jag vill... åt ish det hållet som du menar liksom, att det hade liksom, filmen har liksom problem med längd och hastighet och sådana saker. Jag tycker väl att även fast det är lätt att bli så här nördarg med hela den här liksom att han pissar i alla fans ansikten när liksom när han skötte storyn som han gjorde och sådär. Tyvärr kan jag väl känna lite med dem på något sätt, för att det fanns liksom saker som jag kände liksom att jag hade problem med, jag vet inte, det är någonting som inte riktigt nuggade rätt med mig. Jag tror inte du och jag har pratat så jävla mycket om The Last Jedi. Liksom, alltså, vad tycker du om liksom, vad de gör med karaktärerna i filmen? Tycker du också att Luke är liksom en skymf mot hans karaktär, eller att... Jag tycker att han är en sjukbos karaktär, för senast man såg hans karaktär så var han så ung. Ja. Och han försökte så mycket, liksom om man ser på han i Return of the Jedi, liksom. Han är någon som nästan försöker vara större än vad han är, liksom. Han är en uppblåst ballong i princip. Han är ju inte så erfaren som han försöker se ut att vara. Jag menar, han måste vara liksom redo för detta i de filmerna, för att han är den enda som kan vara det. Och ser man på liksom de här tillbakablickarna i Last Jedi, när hur han misslyckas med att hantera Kylo Ren, så är det på något vettigt att han nästan har blivit Yoda-fierad fast lite mer bitter på något sätt. Jag bara tycker, alltså, jag tycker att liksom setupen med Force Awakens ledde så jävla snyggt in i Last Jedi, tycker jag. För att liksom, det första man får reda på när man sätter sig och kollar på The Force Awakens är att Luke Skywalker är borta. Liksom. Ja, jo. Alltså, han är väck. Och då tänker man liksom, vad kan ha hänt som får den här mannen att bara försvinna? Liksom? Jag känner bara att tonen av Last Jedi passar inte ihop med Force Awakens överhuvudtaget. Alltså. Nej, jag tycker inte att... Alltså, det matchas inte ihop. Och
vad nu nästa film blir. Tror inte heller kommer matcha ihop. Vilket är inte så konstigt. Jag tror det är samma som... Jag vet inte. Ja. Jag tror att... Alltså, jag känner väl det... För du har ju snackat en del om att... JJ... Han hade liksom en plan med den nya trilogin. Mm. Och hade liksom stakat ut en berättelse. Sen så kom Ryan Johnson och... och tog det i en annan riktning. Men jag känner att ifall nu JJ hade en plan med Lawrence Kasdan, varför gav de då Ryan Johnson helt fria tyglar i så fall? Ja, jag förstår inte den grejen överhuvudtaget, hur de skulle ge de här personerna fria tyglar överhuvudtaget, vem det än är. Om de nu ska byta med det. För att det kan ju göra att saker i ena filmen makes no sense överhuvudtaget, bara för att en person väljer att göra saker annorlunda. Mm. Och det finns även saker som pekar på just det, att de på ett sätt gjorde misstag med friheten och gav dem. Jag säger inte på något sätt att det blev så dåligt som jag skulle kunna tycka att det skulle kunna vara, eller har blivit. Men det ryckte sig om att orsakerna till att, nu kommer jag inte ihåg vad han heter, han skulle ha gjort den sista filmen. Colin Trevorrow. Mm. Det ryckte sig om att orsaken till att han inte slutförde den var för att hans manus gick inte få ihop på grund av sakerna som Johnson gjorde i filmen. Så det behöver inte vara sant. Det behöver inte vara sant överhuvudtaget heller. Kan ju hända också att liksom Disney fick kalla fötter när hans... Han gjorde en film som heter Book of Henry innan, och den blev liksom totalsågad av kritikerna. Så liksom kreativa meningsskiljaktigheter och sådana grejer. Jag känner inte att det finns någonting i The Force Awakens som inte längre fungerar på grund av The Last Jedi, men det finns, det kan ju mycket gott, det kan gott och väl finnas grejer som JJ hade velat se hända i den sista filmen, som nu inte är möjligt längre. Det vet vi inte. Nej. Men jag känner ifall det nu finns en plan, för jag tog väl för givet då från början liksom att JJ satte upp den nya trilogin och liksom lämnar det öppet och tänkte liksom okej, men nu får någon annan ta över och liksom ta det i den riktning de vill. Men om det nu är så liksom, som folk spekulerar kring, att han hade en tydlig vision över vad han ville, liksom, varför har inte den skyddats i så fall? Varför är det ingen som har sagt liksom att det här och det här måste... Då är det liksom ett misslyckande med ledningen snarare än regissören. Ifall de säger liksom att men skriv ett manus och så kör vi med det. Och sen får han all skit efteråt. Oh, jävlar, och det är en stor chans att det är det som har hänt också. Det är också intressant. Har du sett extra materialet till Vesjadar? Det finns ju en... Jag tycker det är... med kommentarspår också. Ja, men det är fascinerande att se Mark Hamills resa genom det extra materialet. Hur han i början är liksom... Alltså han är ju sur på honom. Han tycker inte om honom, han hatar honom liksom. För att sättet som han behandlar då hans karaktär tycker han inte om. Nej, men jag förstår honom. Och sen mot slutet när han liksom får se hela... Liksom hur allting leder, så är han ändå liksom... nöjd med det på något sätt. Ja, och han har sagt det liksom att jag var helt emot liksom allting från början, men i slutändan så såg jag liksom att men det här är bra. Och jag menar, jag förstår att det blir liksom en disconnect för honom, för att han har levt som den här karaktären alltså nästan hela sitt vuxna liv. Och han har givetvis haft en liksom en idé om var den här karaktären hamnar, och han har ju säkert haft liksom konversationer med George Lucas långt innan de här liksom filmerna ens var påtänkta om hur det skulle bli, och liksom, och han har ju säkert fått reda på liksom vad som händer i böcker och liksom i The Extended Universe, och det tar ju det en väldigt annorlunda riktning där Luke liksom är någon sorts ofelbar legend liksom. Men det är väl det att
sätt som man tar den karaktären tycker jag på något sätt är okej. Men jag just älskar det. Ja, jo, men för det är liksom inte det som är problemet. För att som jag pratade tidigare så är det liksom logiskt på något sätt med vad som har hänt. Mm. Och han kan inte vara liksom den där perfekta personen, för det fungerar inte med det. Nej, precis. För då fungerar inte människor. Det finns ingen igenkänningsfaktor i en perfekt karaktär. Och men det är just att till exempel kasta ljusaber scenen i början. Ja, alltså, för att den scenen tycker inte jag heller måste, alltså, jag vet inte, den klickar inte för mig till exempel. Det blir liksom för goofy, även fast för det, jag vet inte, det är någonting med tonaliteten på just den scenen som inte funkar. Det hade gått att fortfarande ha den karaktären utan den scenen till exempel. Det fungerade för mig för att efter man sett liksom The Force Awakens och man kommer till den här ön där han är, ja. Och han vänder sig om och man ser liksom, alltså man ser redan på hans, men han gör ett sånt jävla bra jobb som skådespelare i den scenen, för att han lyckas förmedla så mycket med bara blickar i princip. Mm. Och man ser på han liksom att det här är en nedbruten man. Liksom, det här är inte den liksom unga typ optimistiska människan som vi lärde känna för 30 år sedan, utan någonting fruktansvärt har hänt sedan dess. Och man hade liksom 2 år på sig att liksom föreställa sig vad han skulle göra liksom efter att Rey räckte fram den här ljusabeln till honom, och att han skulle liksom slinga iväg den ungefär som att visa att jag är inte intresserad av detta, vad du än har att säga mig så är jag inte intresserad, du kan liksom inte få mig att jag är klar liksom. Det var det sista jag hade förväntat mig, och det var därför det funkar för mig. Men det är någonting med liksom leveransen. Och, vet inte, alltså det är lite fjantigt, men det är någonting med just nästan ner på detaljen med just leveransen av kastet. Jag vet inte varför, men det är någonting liksom med just precis så han kastar som blir för komiskt. Jag vet inte, det är lite konstigt, men det är någonting med just där som inte det kunde på något sätt, jag menar, gjort annorlunda. Jag tror bara att jag kommer liksom från den platsen liksom att jag såg Force Awakens och kände att liksom där är en fruktansvärt välgjord film. Och det mest extraordinära med hela den filmen är att man går dit, man går in i biosalongen och är liksom förväntansfull på att få se sina liksom barndomshjältar igen. Ja. Luke och Leia och Han och Chewie, alla de här. Och man går ut från filmen som ett fan av de nya karaktärerna. Liksom att nu handlar det om att jag vill se Rays utveckling. Jag vill se hur Finn utvecklar sig. Jag vill se liksom Poes resa. Och det var liksom det sista jag hade förväntat mig att skulle hända. Bara för att de nya karaktärerna som JJ skapade med Lawrence Kasdan i Force Awakens var så jävla bra. Jag menar, jag tycker att Kylo Ren är liksom utan tvekan den mest intressanta skurken som vi någonsin fått, bara för att liksom han har den, han är inte genomgående liksom, och han otroligt bra skådespelare. Adam Driver är, och det märks liksom att han har haft en väldigt väldigt bra karriär även utanför Star Wars. Fick en Oscars nominering nu senast för Black Landsman, och han är en fantastisk skådis, och det djupet han skänker den karaktären liksom, alltså det är en karaktär som står eller faller med hur skicklig skådisen som spelaren är, och jag bara tyckte att det var en sån intressant grej liksom, att här har vi en karaktär som han är liksom den mörka kraften i berättelsen och liksom skurken i mångt och mycket, men han dras till ljuset och han har svårt för att hålla sig till mörkret. Det har alltid varit tvärtom i princip. Ja, men han, att antingen så har vi haft liksom, liksom åt det hållet. Ja, att antingen har vi haft komiskt onda karaktärer som kejsaren liksom, som inte har en enda god cell i sig. Och jag menar, det har ju liksom sitt värde också, men han är en legendarisk skurk givetvis. Eller så har vi den som egentligen som föddes god, men genom liksom trauma och
och rädsla liksom dras till mörkret. Och här har vi någon som är helt tvärtom. Och jag tycker att Force Awakens är en, när det kommer till kritan, en bättre producerad och liksom skapad film än Last Jedi är. Den är liksom ursäkta. Kvaliteten är mer jämn på den. Den är bättre i sitt tempo och den känns liksom den är mycket jämnare och den har liksom väldigt få dalar liksom, alltså väldigt få punkter i filmen där man känner att det här kan man kunna skippa. Och jag tror att det enda liksom i hela den filmen som jag känner liksom, det här hade jag klarat mig utan, det är hela den här Wrath Tarr-sekvensen när de jagas av CGI-monstren. Ja, jo. Men det är liksom, det är typ 5 minuter någonting liksom, det är helt okej liksom för en film som är 2 timmar lång. Men det märker man också när man kollar på extramaterialet till Last Jedi, hur extremt rushat allting är konstant. Liksom hur de pratar om så här scheman hela tiden, inspelningsscheman, och de ska vara på den platsen där och så ska det gå. Ja, och jag tror att det största problemet med The Last Jedi, i alla fall enligt min uträkning nu, är liksom att de vill för mycket på för lite tid. Ja. Filmen liksom utspelar sig under en väldigt kort tid. Och det ska hända väldigt mycket. Det är många karaktärer och då är det liksom främst, givetvis absolut främst, Rey och Kylo Ren. Deras relation och liksom deras egna arcs som de ska gå igenom. Och detta ska liksom då hända parallellt med ett skepp som håller på att få soppatorsk av någon anledning. Ja. Och liksom så att det... Sen även utanför produktionen och den också, så hade de ju, de hade väl inte gett upp hela massproduktionen av Starshimmer när den producerades heller. Då hade de fortfarande planer på att göra de här vet du, varje år filmerna. Ja, precis. Så det pressade ju säkert på att den var tvungen att bli klar när den skulle bli klar också, eftersom efter det så kommer en annan film och så vidare. Så, ja, nej. Jag avundas inte jobbet som liksom herrejösses Ryan Johnson fick. Jag menar, alltså avundas inte. Jag menar, det är ett av de coolaste jobben man kan få. Jo, men som det var nog kämpigt. Men liksom som manusförfattare då, liksom att bestämma vart man ska ta allting. För att han hade givetvis inte lika mycket tid på sig som de hade att staka ut hela nya trilogin. Sen blir det också vad nu som kommer hända med nästa film. För nu är det en teaser. Det är inte ens en trailer. Men jag fick bara intrycket av någon anledning att det är en stor chans att det blir någon sorts fanservice-soppa alltihopa. Jag vet inte. Men det är... Ja, och jag är bara, alltså, som jag sa i vår gruppkonversation vi har på Facebook där, att okej, så när jag såg Force Awakens så var det en väldigt välgjord film. Jag brydde mig om väldigt mycket om alla karaktärer. Jag tycker liksom att alla återkommande karaktärer gör ett skitbra jobb. För jag var nervös för att det skulle vara liksom att man kände att när Han Solo går in i scenen så ser det bara ut som en gammal Harrison Ford. Men det kände jag inte. Det var men liksom den hade ju en dos av fanservice. Jo, precis. Och det var väl det som jag kände, att det enda som egentligen höll tillbaka Force Awakens var liksom att den tog inte särskilt många risker och den var väldigt, väldigt lik liksom A New Vilket Hope. Men det är otroligt vettigt för den första. Men det är vettigt för den första filmen att göra så, för att dra in folk. Ja, men det är ett bra sätt liksom att kicka igång allting och då få tillbaka fansens liksom förtroende efter prequel-filmerna som många inte tyckte kändes som Star Wars. Så nu har vi en film som känns som Star Wars men är liksom rätt förutsägbar. Liksom att vi har typ en ny dödsstjärna och vi har en ny onding med liksom mask på sig. Och skillnaderna där liksom ligger givetvis i karaktärerna och det tycker jag att det, liksom, det räcker för att göra en bra film. Jag älskar Force Awakens. Det jag hoppades inför Last Jedi var liksom att
Nu när vi har etablerat allting så vill jag bara, jag vill bara bli förvånad, överraskad, och jag vill liksom inte ha Empire Strikes Back igen. Du vet, jag vill ha någonting som, jag vill inte att Rey ska vara liksom någon dotter till liksom Obi-Wan Kenobi eller whatever. Liksom, ja, nej, så det bara, hela den här liksom let the past die, bara det lät så tilltalande för mig var liksom att sluta kittla oss liksom som Star Wars-fans och liksom försöka att göra någonting nytt. Liksom. Och det tycker jag att de lyckas med i mångt mycket, även om det då kom till bekostnad av de grejerna som Force Awakens gjorde bra. Liksom, att ha en, ja, det som är nervös nu med heter den alltså? Skywalker någonting. Nu börjar jag blöda igen. The Rise of Skywalker heter det. Så var det. Vilket, jag menar, det, bara titeln får ju folk liksom att undra, för att givetvis Luke dog i slutet av den förra filmen. Men det glömde jag till och med bort också när vi hade vår lilla chatt, att vem menar de ens? Alltså, bara, just Kylo är ju Skywalker-ish. Kylo är ju halv Skywalker. eller ja. Tänk alltså, det helt tekniskt sett så är man väl halv Organa och halv Solo. Men jag tror att den populära teorin är just nu är att Skywalker mer är liksom en symbol för ljuset. Liksom att Lukes anda, liksom, och inte bara Luke utan även Anakin, antar jag. Att den liksom, att bli som en sorts symbol för ljusets hjältar, jag vet inte. Och det låter mer spännande än att jag vet inte, att Luke ska återuppstå eller att Anakin Skywalker ska komma tillbaka som en Force Ghost och liksom och larva sig. Och det är absolut inte vi ser liksom att Kylo Ren går att bli god i slutet som Darth Vader, för det hade varit liksom bara okej, men då har vi liksom originaltrilogin igen. Han får bli ond på riktigt. Nej, men jag tycker att Kylo Ren kan få förbli ond liksom, och förbli liksom en tragisk karaktär. Ja, men jag kan se typ en hur han totalt blir mer och mer totalt jävla galen i princip. Ja, precis. Och jag menar, medans det är många som blir sura över att Snoke blir dödad, för att de tyckte tydligen han var den mest intressanta karaktären någonsin, känner jag liksom att Snoke har alltid, för mig har han alltid varit mer av en stepping stone för Kylo liksom att utvecklas, för att det är Kylo som är intressant. Och jag har inga problem alls med att han dog. Och jag menar, jag vet att folk vill veta mer om Snoke, liksom var han kommer ifrån och hur han lyckades. Jag tänker bara att han är någon så här, någon random mörk snubbe som bara... Ja, men han är liksom arketypen, du vet. Den tror önska... att han är mycket större än vad han är, som ja, bara liksom råkade. Den unga snubben i bakgrunden som drar i liksom trådarna och twirlar sina tummar liksom. Det är inte intressant, tycker jag. Jag menar, och det finns ingenting som säger att vi inte kommer få reda på mer om honom i nästa film. Det är möjligt att vi får. Och detsamma med, jag tycker inte alls att sättet Luke dog på var liksom okaraktäristiskt för honom. För att, jag tycker att han lyckades göra liksom den mest Jedi-grejen någonsin genom att liksom stoppa en hel armé i sina tracks och låta liksom hans vänner fly helt utan att liksom ta till våld, vilket är liksom typ det coolaste jag kan föreställa mig. Ursäkta. Det jag är rädd med nu för The Rise of Skywalker, alltså det vi såg i trailern var jävligt coolt. Jag tycker liksom att den scenen när Rey gör liksom en backflip, det är väldigt Star Wars. Och en av grejerna jag gillade minst med Last Jedi var liksom bristen på karaktärsintegration. Liksom att alla karaktärer var i princip separerade genom hela filmen. De hade liksom sina egna grejer. Och nu verkar det som att de kommer vara liksom en grupp igen. Vilket jag ser fram emot. Jag ser fram emot att, liksom, att se Rey och Finn och Poe liksom arbeta tillsammans igen.
Det, alltså, det är det där jävla skrattet i slutet av filmen som gör mig nervös. Jag vet inte hur man tänkte det, ärligt talat. För, om det är så att JJ alltid haft den här planen om att kejsaren på något sätt ska komma tillbaka i sista delen, så är jag liksom, okej, ja, men då kör vi liksom. Då får vi se vart vi hamnar. Men om detta nu bara är en liksom, om det bara är en reaktion på alltså. The Last Jedis mottagande av liksom hyperfansen som säger att faktiskt, jag vill ha tillbaka mitt gamla Star Wars, du förstörde mitt Star Wars, nu måste vi liksom, jag tror mer på det faktiskt. Ja, men om det är det, så är det mest tragiska jag någonsin varit med. Alltså, det är... Om kejsaren är med bara för att liksom, för att folk var sura över att Snoke dog. Och att jag tänker mig att det kommer liksom vara typ nästan exakt som i, på något sätt nästan ish, Last Jedi, med att istället för Yoda dyker upp för som för Luke, så är det att typ kejsaren dyker upp Kylo, eller något sånt jättedumt. Det var ju min första tanke. Man hör rösten först, och sen så flyttar sig kameran på någonting, så ser man om han är ett Force Ghost. Han är ond, så han är röd istället eller något. Ja, precis. Och jag menar, det kan vara intressant, för det har vi inte sett förut. Och jag menar, jag ser inte varför det inte skulle gå liksom. Varför inte de skulle kunna liksom leva vidare genom deras sida av kraften. Och jag menar, en populär teori är liksom, för att mot slutet av trailern så ser vi Rey och gänget närma sig vad som ser ut att vara liksom delar av vraket från dödsstjärnan. Och det kan ju hända liksom att det är liksom en plats som är väldigt stark i den mörka kraften, och att de liksom kommer i kontakt med hans ande där inne. Och det kan vara intressant. Jag hoppas inte att han lever bara. Att det visar sig att han överlevde att bli nedslängd i schaktet. Och disintegrerad eller vad fan. Jag hade hellre sett något sånt än Force någonting. Tycker du det? Det låter liksom mycket mer absurt. Hur det kan vara möjligt. Alltså, tycker jag också liksom att det tar ju lite ifrån liksom Vaders redemption arc. Liksom. Han försökte i alla fall. Jag vet inte. Jag menar, alltså det skrattet, så det är så absurt, så jag vet inte vad jag ska tycka. Och i och med Trey, liksom bara för att filmen heter som den heter, det är lite flummig titel faktiskt. Nu när vi inte vet vad det betyder. Det har ju liksom sparkat igång diskussioner igen om att men tänk om Rey faktiskt är en Skywalker. Och liksom hela den skiten. Och jag älskade den uppenbarelsen liksom i The Last Jedi, att hon kom från ingenting. Och liksom, hon är inte speciell för att hon föddes med liksom storhet, utan hon är speciell för att hon är speciell. Liksom, alltså att vem som helst kan vara liksom något stort. Förstår du vad jag menar? Och om de retconar det, så blir jag bara jävla besviken. Alltså jag orkar inte liksom att allting ska vara connectat med allting. Och att vad var det? Typ det första folk tänkte var liksom när de såg den nya karaktären som spelas av kommer inte ihåg vad hon heter nu. Men det var en svart skådespelerska i alla fall. Och det första var liksom bara, det är Landos dotter. För att det är liksom, det är så långt som Star Wars-fans kommer liksom i deras hjärnor. Det är liksom att alla nya karaktärer i hela det här universumet är släkt med någon. Det är liksom Alabama, the universe. Alla är släkt. Bara nej. Någon sorts... Jag vet inte. Jag kan förstå också den här... närheten till nostalgi och så, vilket det är bekvämt och skönt på något sätt när det är så. Jo, det är det väl. Jag kan både ha liksom draget från att ha någonting som utmanar, på samma gång som man vill ha någonting som är bekvämt och lätt att se på. Jag kan se draget, men på samma gång det blir lite tråkigt om det alltid skulle vara så att folk är släkt till alla. Ja, för jag känner liksom att hela den här typ runkeriet av det gamla liksom, att det är lite det som har hållit tillbaka filmen. Jag menar,
när Disney köper Star Wars, säger att vi ska göra nya Star Wars-filmer och berätta nya Star Wars-berättelser, gör det då liksom, alltså, du behöver inte berätta för mig hur Han Solo fick sitt namn. Kunde inte Han Solo bara få heta Han Solo? Nej, det var liksom i någon passkontroll någonstans. Liksom. Ja, den filmen. Och typ hur, och jag menar, jag vet att det är många, liksom, många fans, men många jag känner sig liksom att Solo är en kanonfilm och The Last Jedi är liksom, alltså, bara skräp. Och jag förstår inte det. Liksom hur man kan föredra liksom att bara liksom... Den hade ju ganska mycket mer problem med sin produktion också än... Ja, och jag, alltså, då spelar i princip om den filmen på nytt. Ja. Jag ser inte poängen med att berätta en historia om unga Han Solo. Liksom. Han Solo var ung i A New Hope. Du vet. Ja. Och jag behöver inte få reda på hur han fick sitt namn. Jag behöver inte få reda på vilken hans hemplanet var. Eller hur han fick kom i kontakt med Chewie eller Millennium Falcon eller Lando. Vissa saker ska vara oberättade för att få någon form av mystik. Så, ja. Alltingen måste inte förklaras. Allt till minsta detalj. Det är, liksom, det är samma med den nya Joker-filmen. Liksom. Alltså, jag vill inte veta vad som fick Joker att bli galen. En av mina favoritserietidningar är ju Killing Joke som är... Det är en bra serietidning. Jo, men, liksom... men så att jag kan tycka att det kan vara kul på något sätt att se någon origin story. För det kan vara sant ibland. Det var inte gjort för Jokern, men då musik. Jag vet inte, jag där är också lite... Jag vill bara inte liksom... Jag är inte intresserad av att sympatisera med en manisk liksom skrattande liksom seriemördare. Förstår du vad jag menar? Jo, det kan vara kul. Och jag menar, jag tycker trailern liksom... Trailern för The Joker... Joaquin Phoenix är en fantastisk skådespelare. Och trailern tycker jag liksom visar på att det här ser ut att vara en väldigt välgjord film liksom, med väldigt mycket talang inblandat. Jag bara liksom, konceptet på filmen tilltalar mig inte, för att det är liksom, men jag såg någon tweet, det var någon tjej på Twitter när trailern kom ut, och hon bara, alltså ifall jag vill se hur en vit man liksom blir galen och börjar mörda folk för att han känner sig orättvist behandlat, då sätter jag på nyheterna istället, du vet. Jag är inte intresserad av att humanisera Joker. Det är, tycker jag, att de smartaste liksom besluten han tog med Dark Knight är liksom att han har massa olika berättelser för hur han fick sina ärr. Liksom. Han är liksom en force of nature. Och det som jag pratade med Jimmy om det för några dagar sedan, att om det är någonting som kan liksom helt förstöra jävla slem. Jag blöder och hostar och bara rinner. Ja. Om det är någonting som kan förstöra Joker för mig är liksom hur jag föreställer mig hur han går upp på morgonen, går och liksom sätter på, liksom lägger i bröd i rosten och sminkar sig, du vet. Jag vill bara föreställa mig att det är bara sån han är. Liksom, han vaknar så. Och han äter inte. Han går inte och handlar mjölk. Liksom. Han är en psykopat som lever för att skapa kaos. Och det är liksom, jag vill inte se hur hans mamma var. Eller, jag vet inte. Jag kommer säkert se filmen. Och den kanske är bra. Men det är liksom, allting måste inte förklaras för oss. Jag hade mycket hellre sett liksom att de här... givet, Rogue One var ändå liksom en film om karaktärer vi inte redan kände till. Den berättelsen är liksom, det tycker jag liksom att den är värd att berätta. För att, bara den liksom lilla detaljen om att den här liksom designbristen i dödsstjärnan var där liksom medvetet ditsatt. Det tycker jag liksom är en sån detalj som nästan gör A New Hope bättre i slutändan. Men alltså Harrison Ford är Solo, och när jag ser Alden Ehrenreich som gjorde liksom ett bra jobb, så, men jag ser inte Solo i honom. Och ett annat problem är liksom de här andra skådespelarna, liksom att det är väldigt väl etablerade
skådisar i de här rollerna. Det är Emilia Clarke. Så jag ser Daenerys Targaryen. Det är, jag ser Woody Harrelson liksom. Det är inte någon Star Wars-karaktär. Det är Woody Harrelson. Och det är Thandie Newton. Och det är han, vad han heter, som spelar Vision i Avengers. Mm. Liksom. Han var en av de karaktärerna som de bytte ut. Det var en helt annan karaktär igen. Jag tror jag säkert, för han har jobbat väldigt mycket med Howard Ja, men vad heter han då? Regissören. Ron Howard. Ron Howard heter jag precis. Jag tror det var någon CGI-karaktär eller någonting. Så det var därför det var rätt så, men och de senare skrev om inspelare helt. Mm. Ja, det är möjligt, men det är liksom, alltså, det är sådana väletablerade skådisar i de här rollerna. Det är Woody Harrelson, Emilia Clarke, Donald Glover är det bästa med den filmen. Ja. Så det får jag inte ta ifrån. Det tänker jag inte ta ifrån. Men, han är klockren i den rollen. Och det är Thandie Newton och det är Paul Bettany. Så det är liksom, jag visste inte vem Mark Hamill var innan Star Wars kom, och jag visste inte vem Hayden Christensen var innan Attack of the Clones kom, och jag visste inte vilka Daisy Ridley och John Boyega och de här var heller. Och det är en sån liten grej liksom, för man kan inte förvänta sig att alla Star Wars karaktärer någonsin ska spelas av helt okända skådisar, men det är ändå en sån grej liksom som gör att de här skådisarna kan verkligen smälta in med de här karaktärerna och bli de här karaktärerna. Alden Ehrenreich kommer aldrig vara en solo för mig. Nej, ja, men alltså det är ett självmordsuppdrag eller en sån sak. Alltså, ja. Till och med den där personen som gjorde karaktären från början lever fortfarande. Det är inte en lätt sak. Så varför liksom hänga fast vid de här gamla grejerna? Och jag, menar, jag förstår varför. För folk är intresserade av det. Det är bekvämligheten, så är det ju. Ja. Det är vad folk vill ha, men ibland känner jag bara liksom att alltså, skit i vad folk vill ha och gör någonting som ni tror på själva, så kommer folk vilja ha det ändå liksom. Berätta nya historier. Alltså, det den coolaste grejen med Star Wars 1313 som lades ner var liksom att det berättar en historia om typ en bounty hunter i Coruscants undre liksom, kriminella värld liksom. Det är ingenting som vi har fått se särskilt mycket av i filmerna. Det är för helvete liksom ett helt universum. Alltså, det finns ju inga som helst gränser på vad du kan göra med Star Wars. Så varför jag berätta en historia om hur Han Solo fick Millennium Falcon? Det är helt meningslöst. Men nu kom det in och touchade på lite spel där. De visade ju en CGI-trailer för Star Wars. Det var en in-engine-trailer. En cinematisk trailer. Ja, precis. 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 Respawns Star Wars-spel har äntligen visats upp, antar jag. Vi har inte fått se något gameplay, men de säger liksom att det är ett actionspel och det kommer vara liksom väldigt stridsfokuserat, och du kommer få slåss med ljussabel och dina olika krafter, och du kommer liksom lossa upp nya krafter under spelets gång. Star Wars Jedi Fallen Order. Star Wars Jedi Fallen Order. Kommer den 15 november. Och det följer en Order 66 överlevare kan man kalla honom. En Jedi-lärling som kallas Cal Kestis spelas av Cameron någonting. Och för den utspelar sig då helt enkelt inte långt efter episode 3 då? Nej, precis. Det är mellan 3 och 4. Det är en populär epok att sätta de här liksom sidospåren i, märker jag. Jo, men det är ju vettigt på något sätt, för att det är just det Jedi är liksom, de är ju verkligen helt nedslagna vid den här tiden. Det är ju liksom lång tid kvar. Det är en Fallen Order. Spelet det är gjort i Unreal Engine och som sagt, vi har en Jedi-lärling som kallas Cal Kestis, och han, det jag tycker är intressant med premissen med det här spelet är att det ser inte ut som att han från början är liksom
hans målsättning från början verkar inte vara liksom att återställa. Nej, jag verkar bara vilja liksom hålla huvudet ner och bara överleva. Han försöker smälta in liksom. Mm. Han tar liksom jobb på olika planeter, typ, alltså det ser ut som typ, jag menar, mining jobs och sådana grejer, och liksom försöker hålla en låg profil och liksom glömma vem man är och gömma sig från imperiet, för han har ju uppenbarligen liksom överlevt en fruktansvärd liksom assassination attack. Och sen är det väl antagligen någonting ändå som drar honom. Precis, det någonting kommer liksom få han att alltså ge motivationen att ta upp den här ljusabeln igen och göra motstånd. Men det ska bli trevligt med ett single player Star Wars-spel som är liksom fokus med liksom bara, det är bara gjort för single player, och så här har du någonting. För att, många av mina bästa favorit Star Wars-spel är ju liksom, eller alla mina favorit Star Wars-spel är liksom storydrivna kampanjer. Sen liksom licensen hamnar eller hamnar, så har det varit mycket fokus på multiplayer. Mm. Så det ska bli trevligt att få någonting som man kan bara sätta sig och bara köra. Och då är det liksom ändå från en studio som Respawn, som liksom, de har ju i princip bara gjort multiplayer-fokuserade spel sedan de grundades. Men det var ett kampanj, jag har inte spelat det, men Titanfall 2 hade väl faktiskt bra kampanj. Det är en väldigt bra kampanj, alltså det är en väldigt uppskattad kampanj. Så att, och jag menar, det är ju ändå, de är ju ändå liksom, innan de blev Respawn så var de Infinity War, alltså Infinity Ward givetvis, tror jag de heter. Kodveteran. Och de har gjort liksom några av de bästa Call of Duty-kampanjerna någonsin. Så det är ju en väldigt duktig studio, och de har ju dessutom liksom tagit in då Stig Asmussen som regissör för spelet, och han är ju väl kanske mest känd för att ha han var ju director för God of War 3. Så att vi har ju liksom en väldigt kompetent studio som heter, jag tycker inte de har gjort ett dåligt spel, jag tycker både Titanfall 1 och 2 är riktigt starka spel, och Apex Legends är också väldigt bra, så att talangen finns där. Och sen har vi ju liksom Stig då som har expertisen med liksom cinematiskt och liksom tillfredsställande combat. Stora produktioner. Annars så vet vi inte så jävla mycket, men det är liksom det vi fick se i trailern var ju liksom att det är den liksom resan som på något sätt kommer att hända. Han är en ung Jedi, en lärling som sagt. Så han är ju ingen mästare på något sätt. Jag antar liksom att man kommer liksom bli bättre och bättre och lära sig nya grejer under spelets gång. Och han är på rymmen i princip. Alltså han gömmer sig ju tidigt i spelet, och någon gång så kommer han liksom bli upptäckt och jagad. Och han kommer möta andra karaktär inom spelets gång, beskrivs typ som a former Jedi Knight, a cantankerous pilot and a fearless droid. And they'll escape the evil machinations of the Empire in a story-driven adventure. Explore and overcome a wide range of challenges focused on combat, exploration and puzzle solving. Så vet vi liksom, alltså jag ser väldigt mycket fram emot att få se hur liksom striderna ser ut. Alltså, lightsaber combat är liksom, på pappret är det en väldigt cool grej. Liksom, det är en väldigt så här, fantasy fulfillment grej att ge spelaren en ljussabel och svinga runt med. Problemet är ju liksom att det är ett vapen som är väldigt svårt att få till logiskt, antar jag. För att det borde ju kunna skära igenom precis vad som helst. Men man kan ju liksom heller inte ha fiender som bara dör på ett slag. Senast var det typ Force Awakens 2. Förmodligen. Där vi fick ett spel av den här kalibern. Så att det blir intressant att se liksom vad man kan göra med dagens teknik. Och lightsaber combat. Ja, alltså det är det vi vet, men jag tycker att det ser lovande ut, ser väldigt påkostat ut, och det är liksom, det är en studio som aldrig har
gjort mig besviken. Det blir spännande. Jag tror nog det var det vi hade för den här veckan. Det blev mer filmsnack än spelsnack, men det mer Star Wars. Det påverkas av nörderiet kring Star Wars, sånt här. Men alla älskar Star Wars. Det finns ingen som inte älskar Star Wars. Det finns nog ganska många som inte har en åsikt överhuvudtaget om de älskar eller hatar Star Wars. Tyvärr. Vad du än tror. Ja, så är det väl. Men ja, vi finns, vi finns som vanligt på spesnack.com och där är det en länk till de flesta ställen. Ni får gärna skriva till oss kontakt@spesnack.com eller förnamn spesnack.com. Vi finns på Twitter. Det gör vi, Johan. Ett Oliver Thulin, ett Johan Folsson, ett Seppala 13, ett Spelsnackpodd. Ja, och därför då. Vi dyker upp på loading varje vecka. En tråd för var avsnitt. Där kan du också skriva. Hör av er så... Tack för att ni har liksom orkat med och lyssna på mig och min dumma röst idag. Nästa gång så låter jag nog bättre. Vi hoppas på det. Ja. Vi gör så i veckan. Kanske. Nej, vi hörs. Ha det bra.